Tja. Tja. Hugo Blixt. Ja. Vi träffades förra veckan. Du spelade. Gjorde det? Ja, på det där stället. Klubben är det. Vad sa du att det heter? Hugo. Ja, jag spelar också. Eller, är det inte så mycket just nu då. Men vart är du på väg då? Jag är på väg till en lägenhet. Okej. Okay. Du var inte Adrian Hamptons nummer. För att vi skulle träffas ikväll och snacka lite så här. Jag tappade det och sen så mobilen. Ja, fast jag tror att den ändå ska vara där så dit jag ska. Okej. Okay. Vadå, är det som någon svartklubb? Nej, det är mer som någon lägenhet. Tjena. Tjena. Vad gör du här? Jag väntar på Adrian. Var du här eller? Ja, det blev lite ändrat. Du då? Nej, jag har bott hos Erika och dem. Men var du här på gatan eller? Ja, det är en grej där uppe. Jag pallar inte riktigt med allt folk och så att jag känner att det var bättre om vi bara, han och jag, kunde lite lugnare prata en och en bara. Vadå, det var inte de som kom ut från porten där borta då? Nu när jag gick förbi där så var det ett jättestort gäng med massa folk som gick ut från en golfport. Alltså bara... Så att du alltså, kunde vara vaken och så när jag kom. Absolut, man. Ingen alltid. Ja, men det fan, det är mitt i natten. Ja, men, för det är ju du. Ja, jag vet. Alltid. Fan. Du ska upp och jobba imorgon, eller? Nej, det är lugnt. Jag fixar. Det är lugnt. Ja. Kan jag sova här natt? Ja. Mm. Kanske några nätter till? Ja, om du behöver det så... Ja, just nu skulle jag gärna behöva någon nätter. Du gör mål. Du är duktig. Och då är det ett jävla svek för mig att du kommer hit och egentligen bavlar lite jävla kuker i mun. Men här det är det väldigt tråkigt att höra. Varför håller du på och säger att jag är bög hela tiden? Men sluta ljug för fan! Vi vet att du var på Lisas fest och hånglar med en jävla snubbe. Jag vet det. If you couldn't kiss a guy, maybe you play doctor with your mates. Come on. High five. High five. I get them. Are you still going to confessions and stuff like that? Yeah, when I need. Yeah. When do you feel like you have to go to confession? To confession? Yeah. Yes. You're the DJ. Oh, so jävla gött att du är här! Beer. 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 Yes, please. Beer. Bring the beers. Put on the clothes. Take off your shoes. And then fucking roll. Vi har med oss lite vin också. Du har hela tiden bara, när kommer hon tillbaka? När är hon här? Excellent. Perfect. All right, guy. We should go now. Yeah, okay. We should go now. Oh. Did you know me and Vendela? We used to date. Yes. Really? Yeah, we used to be a couple. It was really deep to me, I mean, and she was like. I had a good time. Yes. No, men vi snackar bara. Vadå? Han är skön. Han snackar med världens skönaste snubbe. Vi snackar om att åka till Berlin och hänga och fira nyårsafton. Like jag som. No, but anyway, you should always like this as well, you know. She was like one moment like, oh, really funny, happy, you know. And then next moment she could be like, oh, no. No, she. I don't know. It's talking about you. I really like your shirt, man. Yeah, it's a fucking great shirt. I don't know. It's very nice to see you, man. I fucking love your style, man. Your shirt. Jag ser inte, jag ser inte. Det ska vi ta köken då. Det ska vi ta köken. Så, köken, så, vadå? Är det du krigare? Du krigare? Du gärna bull då? Ja, det är bull då. Visa då. Visa då. Kom igen då. Kom igen. Ja. Ja. Det är det.